morgon på er och välkomna till ännu en ny vlogg. Idag så är det onsdag och det är den 28 augusti och klockan är 8. Och ni vet ju vad som händer idag. Idag ska jag äntligen åka ner till Karlskrona. Jag ska köra ner dit med min bil och jag ska ha med mig det första flyttlasset. Alltså jag är så taggad, det ska bli så kul. Det också regnar ute och jag måste packa klart det sista i bilen, vilket inte är skitkul. Men jag ska äntligen åka ner, alltså ni fattar inte. Alltså jag har sån kall abstinens att jag vet inte vart jag ska ta vägen. Igår kväll, ni fattar inte hur mycket det åskade. Alltså det typ slog ner i vårt hus så att vi typ tror att någonting har gått sönder. Men vi har inte hunnit kolla det. Men alltså det var knas, ni fattar inte. Nu ska jag ta och fixa mig lite. Alltså inte alls mycket, bara lite. Så att jag i alla fall ser lite vaken ut. Alltså det ska ju vara väldigt varmt i Karlskrona så att jag vill inte ha massa smink. Så där, nu har jag fixat mig. Alltså kan det sluta regna? Eller har det slutat? Ja, jag har fixat mig lite granna. Alltså jag är så nöjd med min hårfärg. Jag har packat klart och sådär och jag ska nu ta in allting och så ska jag äta frukost. Klockan är 8:30 om jag inte sa det. Och sen ska jag liksom försöka be mig så snart som möjligt så att jag, ja... Det är väl bara bra, om jag redan är klar så kan jag lika väl dra. Så den åskan igår, den var inte rolig. Nej. Jag satt och spelade piano. Och så hörde vi hur det small till och knastrade. Och jag såg ett ljussken, jag tror att det kom från studion och dörren var stängd. Och jag såg det upplyst. Och jag gick dit och det luktade bränt. Men där, jag vet inte vad det är, raut eller något. Den lös med alla ljus, alla lampor. Oj då. Så den hade inte, jo den var ju sönder. Klockan är lite efter 9 och jag håller nu på att förbereda mig för att bege mig helt enkelt. Och ja, jag ska ställa in GPS och allt sånt där. Och så får jag hoppas att jag någonsin kommer fram. Alltså jag vill ju gärna köra så mycket som möjligt innan jag behöver stanna och äta. Men grejen är att jag har så svårt att äta på morgonen så det kan vara så att jag behöver stanna ändå. För att jag lär bli hungrig rätt snabbt. Vi får se. Jag har en rolig grej jag ska göra. För när jag kommer fram, då ska jag förbi ICA Maxi och köpa en tårta till Carl. Och det är en liten surprise. För att han har ju då fyllt år och jag ska fira honom. Jag är så taggad. Har jag med mig presenterna? Ja, det har jag. Och hans favorit är Schwarzwaldtårta. Igår så var jag och gjorde lite ärenden. Jag hämtade bland annat ut mitt körkort. Alltså det var så kul. Jag höll på att garva ihjäl mig och jämförde med mitt moppekort liksom. Det är 3 år mellan dem. Jag köpte den här kutten för att vila armen på. Och det var många som skrev så här, men ta bara ner det här stödet. Men grejen är att jag har för korta armar. Jag når inte dit. För att då sitter jag helt snett. Jag är inte korkad och tror att jag inte har något armstöd. Det är bara det att jag har för korta armar. Nu är klockan 11:15 och jag har stannat här. Alltså jag vet ärligt talat inte vart jag är. Alltså det är någon rastplats i alla fall. Jag har kört typ 2 timmar. Jag har 2,5 timme kvar. Och ja, alltså det har inte varit några problem alls. Det är väldigt chill. Det enda har varit typ så här att det har varit ja, den här kan jag ju ta av. Det har varit så här vägarbete typ. Så att på vissa ställen har man behövt köra 70, medan man i vanliga fall på de här motorvägarna kör 120. Så att det är ju lite så här. Jag ska ta och äta i alla fall lite. Och sen så måste jag på toa. Det finns en toa här så det är asbra. Nu ska vi se vart jag är någonstans. Jag är en bit utanför Halmstad. Bibbin dope on flame, I just switched the lanes. Damn, he did it again. I just flipped the pain. Okej, klockan är 2:30 och jag är i Karlskrona. Alltså, finally, jag är så taggad. Nu är jag utanför ICA Maxi för att jag ska köpa den här tårtan till Carl. Alltså, hur ser man ut? Är det godkänt eller? Kan man gå runt med stjärnbyxor? Klart man kan. Hjälp, vad varmt det är här, hörni. Det är ju kallt i min bil, så kommer jag ut i det här. Alltså, det är helt sjukt. Alltså det här är så förvirrande. Varför åkte jag in här? Jag fattar nada alltså. Om 300 meter, ta den första avfarten i rondellen till Verkövägen. Jag fattar inte. Men jag har i alla fall 10 minuter kvar, så det här blir bra. Ja. Vart är min himla välkomstkommitté? Ja, vad gör du? Jag är framme. Jag måste bara parkera. Ja, men titta.
Okej, hur långt bak? Ännu längre bak, framför den svarta eller? Ja, ännu längre, ja. Nu har du redan missat. Present 1. Wow! Äppla. Vilken fin inslag. Ja, men visst är det. Wow! Wow! Visst är det den som ligger? Ja, det är den bästa. Den är så bra. Tack! Varsågod. Nu hörni så är klockan 5:30, närmare 5:30. Vi har chillat. Jag har även tagit en dusch för jag känner mig så himla ofräsch efter den långa resan och det var så fruktansvärt varmt när jag kom fram och höll på att dö. Men det som händer nu, det är att Karl är iväg, eller han gick precis för att köpa mat, pasta. Och jag ska nu ta och börja bära upp allting ur bilen, för att det måste vi göra, för att sen så ska vi iväg med Jesper. När vi ska filma en video till Janne TV. Och då måste vi ha, eller jag vill gärna ha min bil. Så att vi kan åka. Ja. Det är en kasse kvar. Now we need food. Jag är jättetaggad på det här. Det kanske är skitäckligt. Är det där mellan? Fattar ju stor är då. Och när jag har de makaroner. Det är ju, vad heter det? Pasta du får, inte spaghetti. Jag trodde det var spaghetti. Nu blir jag besviken. Wow! Alltså kolla på det där. Nu är det fortfarande lappar på, men... Alltså, ser du? 200 spänn var så värt det. Vad bra, perfekt till mig. Ja, den skulle så varit bredare, ser jag nu. Den skulle varit bredare, tror jag. Och nej, var den inte så bra som jag trodde? Trist. Nej. Den var ändå bra. Är den godkänd? Ja. Ska vi ens nämna maten? Jag tyckte maten var bra. Nej. Alltså, vi kan inte säga vart det var ifrån. Men det var inte bra. Alltså, jag vill ändå kunna... gå in där igen. Så att vi nämner inte vart. Du valde fel mat. De skulle inte ens haft den på menyn. Jag tog en vanlig så här pasta bolognese. Alltså det var som att jag åt kattmat. Med den där köttfärsen. Det var inte ens en köttfärssås. Det fanns ingen sås. Och makaronerna, jag ville ha spaghetti egentligen. Alltså det var ju bara alltså, någon billig grej. Men jag tänkte ändå att det skulle vara något lite finare. Din var ju godare, men det hade varit mycket godare. Alltså jag gillar typ inte makaroner längre. Det smakar olika tycker jag. Alltså typ olika pastor, det smakar olika. Sluta känna efter och tugg och svälj. Ja, men är han på ingång eller? Han skulle spela klart, men... gick nu, tror jag. Dundertrion är samlad igen. Dundertrion? Ja! Hey. Ja, vänta. Jag ska hjälpa. Det är kul att se er igen, men det är de som ser mig. Jag kommer inte ihåg hur man gjorde. Alltså, man måste ju fälla in den på något sätt. Så. Nej, men den ska över där. Det känns som jag sitter en mil bak. Ja, men det är för att det är fish eye. Åh, vad varmt. Okej. Okay. Och jag sa... Men det är varmt i bilen, men ute var det faktiskt svalt. Nu ska vi inte stressa Lisa. Nej, det ska vi inte göra. Lägg av med det. Nu är det så här... Halvt livrädd att vi åker. Det är första gången vi kör bil. Jag peppar dig. Du kan säga det. Ja, det är bra. Du har inte en körkort också. Nej. Oj. Sväng höger. Nej. Nej. Vi ska inte ner på trappan. Där dör vi. Ner på trappan. Nu är vi framme på det här stället. Vi ska typ in där i skogen. Är ni livrädda? Du är det? Ja, jag är panik. Nej, jag är inte rädd alls. Jag tycker sådana där är skitkul. Fast jag tror att när jag är där, då kanske jag blir mer nojig. Jag var för 5 år sedan och då var det riktigt läskigt. Var det det? Ja. Okej, jag kanske blir rädd när... Jag tror att... Alltså för mig blir det ju mörkret som gör att jag blir rädd. För att jag är mörkrädd. Men det är som att säga, jag är skiträdd. Ja, men jag kommer inte filma något mer för min video, utan ni får helt enkelt hålla koll på Janne TV. Jag länkar i beskrivningen så kommer den dyka upp någon gång. Vad gör ni? Jaha, ska ni också vlogga nu eller? Ja, vi hörs sen. Nu Rösling, berätta vad du utsatte mig för igår. Mig och Jesper. Alltså jag har inte filmat sen igår. För att, alltså du fattar inte vad jag var med om igår. Vad har du gjort mot oss? Kanske råkade pranka dig och Jesper i din lite. Lite? Alltså ni måste se den när den kommer ut. Alltså det är det sjukaste. Alltså vi gick ju till det där
vad säger man, spökhus typ. Och basically så blev jag och Jesper prankade. Så Anton och Lottis var där i huset och gjorde en massa ljud och skit. Alltså jag har aldrig blivit prankad innan. Nej. Så att det var något nytt. Det var något nytt, ja. Jag vet inte om jag uppskattade det. Jag var lite susen. Lite. Nej men alltså så här, jag har jättekontrollbehov. Det blev så sjukt i mitt huvud. För att jag var så inställd på att alla vi var, ja, du, jag och Jesper, att vi skulle gå till ett spökhus och att alla var på samma plan. Ja, men så hade ni liksom snackat ihop massa utan att jag visste om. Mm. Och så här, så det psykade mitt huvud jättemycket. Mm. Ja, och jag har ju sånt kontrollbehov typ. Mm. Men det blev en rolig video. Ja, det blev skitkul. Alltså, mina reaktioner är kul i alla fall. Ja. Ja, så att ni får kolla på det videon när den kommer ut. Alltså, kör den. Mm, tack. Varsågod. Nu ska jag ta tårta. Men det var kul. Ja, det var kul. Det var jättekul. Ja, kanske. Du får väl pranka mig någon gång. Nej, jag vill bara ha love prank framöver. Ja, prank då. Du kan, nej, det är du som ska göra på mig. Uh-huh. Eller ni. Så här. Ni kan ge mig en ring. En ring? Vad ska jag ha en ring till? Jag är jättetaggad för jag har det här bärspåsen. Jag menar, alltså jag föredrar ju typ prinsesstårta. Svartsvallstårta, det är det bästa. First meal of the day. Wow. Vi får... Japp, det här såg jättehotfullt. Men jag ska få första biten för det är jag som får... Ja, men ta. Jag fyller år. Ja, hur många dagar har du fyllt år nu? Söndag, måndag, tisdag, onsdag, torsdag. Torsdag. Ja, du ska få presenter sen. Jag är så taggad. Har du fått några presenter? Vill du göra en birthday haul? Oj, nej. Nu får du ta en till mig. Och den ska inte ligga ner, den ska stå upp. Lite marriage, ja. Står på spel. Nej, men titta. It's meant to be. Nej, det är inte med mig. Det är någon annan du ska gifta mig. Ja, jag ska gifta mig, men inte du. Vet du vad vi ska göra? Vänta. Ska vi äta här? Nej, men vänta, vi ska göra något kul. Nej. Jo. Jag vet exakt vad du ska göra. Det är bara cringe. Det här är jättekul. Åh, vad gör du? Kan jag få äta min tårta nu? Vill du inte? Måste vi stå upp? Mm. Ska du nyttja det bordet nu? Sa vi ens om vi skulle gå in och kolla på kanalen, eller pranket? Vad sa du nu? Eller om vi kanske att vi heter Janne. Ja, men det har jag ju sagt. Janne TV heter vi. Gå in och kolla. Prenumerera, vi har det jobbigt. Ska vi berätta om våra planer för idag? Det regnar. Inte längre. Men det gjorde. Det är inget roligt väder i alla fall. Så vi ska vara inne och bygga möbler. Var det inte en Fanta här? Har du druckit upp den? Jag har tagit en Fanta. Det var en Fanta här igår. Alltså, det var det. Jag såg den. Jag är i chock. Va? Har jag sett i syne? Ja. Nej, det här spökhuset börjar rubba nu alltså. Barnmannen hemsökt. Ja, jag är hemsökt. Vi hörde ju faktiskt ljud igår. Det var ju någonting som bara brakade till i sovrummet. Jag drar en kall. Och är det inte klart nu? Du är alltid så här. Är du redo? First. Godkänner du det här eller? Ja. Visst är det fancy? Ja. Vilken ska jag öppna först? Jo, börja med den. Wow! Jag gillar hårda paket, så jag är glad att du köpt två hår. Ja, fast det vill säga att det är hårt i. Ja, det lär du inte. Jag säger din adress. Ja, häng ut mig. Wow! Wow! Jag vet inte om du känner igen det märket, men de så här advertiser hela tiden på Instagram. Tom Hope. Ja, jag nojade sönder med storleken, för det här är L. Mm. Så jag köpte en till och ligger där. Men. Har du köpt? Wow! Varsågod. Så den. Den blir jättebra. Ja, jag kan tänka mig. Ja, jag vet inte om du gillar sånt här.
Det är antingen en halsband eller ett armband. Eller en näsring. Nej, eller ett armband. Så du kan matcha sig med klockor. Ja, jag har faktiskt... Jag har faktiskt sådana här. Ja, och det här når jag också. Nej, men det är så här. Vänta. Okej. Okay. Ja, alltså, ser du hur det matchar eller? Ja, det är ju samma, det är ju samma märke. Ja, men det är ju, alltså de har ju olika. Matchy matchy. Wow. Det var tänkt att bara skulle vara det här. Mm-hmm. Men sen så insåg jag att nej, du kommer inte köpa det här. Så då köper jag det åt dig. Okej, nu ska du föra backstory. Grejen va? Att jag har tjatat på honom att jag vill se honom i en sån här baseball-aktig keps. En sån med rund skärm. Men han har inte gett köpa en. Är det också samma märke eller? Nej, jag är något annat. Så då köpte jag den åt dig. Okej, vänta, vänta. Jag måste vara beredd på det här. Nej, men jag dör. Alltså, du fattar inte. Det där är snyggt. Wow. Sponsrat inlägg av Tom Hope. Tom Hope. Ja. Jag fick 5 miljoner för det. Den här var en... Jättebra. Nu har jag också en hudlig. Den är min. Alltså det har gått lång tid nu alltså. Klockan är efter 6 nu. Och alltså vi har inte lämnat lägenheten på hela dagen. Nej. Alltså det är märkligt att känna luft igen. Ja, nu är det dags att komma ut. Ja, det var det. Men vi har förklarat med hurtsen. Eller heter det så? Nej, byrå menar jag. Nej, byrå. Byrå menar jag. Och så har jag lagt in massa grejer, kläder och sådär. Men nu ska vi i alla fall till Karls föräldrar. Vadå, vad har du glömt nu? Vad har du glömt? Tvätten? Ja. Nu åker du på hämten. Ja. Vi ska till Karls föräldrar. Och vi ska klappa kartorna. Mm. Quality content. Jag antar att du aldrig någonsin har tvättat din bil tidigare. Nej. Nej, skulle få. Men jag har gjort det med dig då. Mm, nu ska du få undervisning. Jag ska få klara dig själv här nu. Jag ska inte säga något. Nej. Försöka få ner ut själv. Då kommer vi aldrig ut katten. Eller? Jag tänker inte köra om du inte har bälte på den. Jag har 2 korvar i händerna och vi ska 20 meter. Oh shit! Det där tänkte inte jag på. Ja, nu är de borta så passa på. Passa jag på nu. Nej, de är kvar. Nej. Jag får panik, jag får panik. Så. Jag får råpanik. Åh, det här var inte kul. Du knappar i koden. Jag når inte. Jag måste stoppa case. Men. Nej, först klickade på tvättkod där uppe. Panik. Mm. Upp med den. Upp med allt du har. Jag är säker om att alla rutor är öppna. Rutor. Eller inte öppna. Tängda. Så, ät en kod. Enjoy the ride. Det är getingen. Ofta följer man in. Stackan. Där kommer hon. Hej. Åh, vad fånet. Alltså han är så fånig, jag orkar inte. Vincent. Hej. Vincent. Kom till mig. Han är ju där, du får inte in honom i huvudet. Men jag vill klappa honom. Vincent. Hallå, kan jag lägga mina nycklar i fickan? Ja, det kan jag. Hej.
Du har fina ögon. Har du fina ögon? Hej. Du är jättesöt. Men du är jättesöt. Nu hörni, så är det dags för mig att gå och lägga mig. För jag är så himla trött. Men jag hoppas att ni har tyckt det var kul att hänga med. Nej, men jag hoppas att ni har tyckt det varit kul att hänga med på den här 2 dagars vloggen. Vi är ju klara med byrån. Det vi har kvar nu är de här Alex 9 drawers sen, de 2. Och sen så måste vi beställa ett skrivbord, men det har vi inte gjort än för att någon måste vara här och ta emot det. Som ni har sett så har jag liksom packat in massa kläder och jag ska packa in mer imorgon. När Alex 9 drawers är klara så kommer jag packa in i dem och sådär. Det tar sin lilla tid, men det blir bra till slut. Men jag hoppas verkligen att ni tyckte vill du vara med och säga hejdå? Jag hoppas att ni tyckte det var kul att hänga med, så får ni helt enkelt ha det så jättebra tills vi hörs nästa gång. Hejdå.